Guden Stegos har sedan 200 år varit förbannad av sanningsguden Shamash. Vattnet runt ön bär inga båtar och solen är evigt förmörkad ovanför den. Befolkningen har sedan förbannelsen hängett sig åt att häva densamma, men utan framgång. På en vindpiskad kulle längs med Stegos kust har en ung pojke vuxit upp som heter Egon Dabalad. Och Egon har levt ett ganska ensamt liv i ruinen, som det nästan är nu, av det här en gång så präktiga templet tillägnat Enki. Och framförallt tillägnat Mashmashu-utbildningen inom Enkis kyrka. De här kastratsångarna som sjunger oerhört vackert till Enkis ära. Egon, han var enda barnet till ett par som dog ganska tidigt innan Egon lärde känna dem. Så Egon har vuxit upp med sin farmor. Vad heter hon, tror du? Farmor. Alva, Agda, Asta. Asta, precis. Asta, och Asta, hon är en, det fick du lära dig väldigt tidigt, att hon är Pashushu i templet. Hon är i princip vaktmästare. Och större delen av din barndom är fylld av minnen när du och Asta går runt här i det här tomma ekande templet och hon berätta för dig om hur präktigt det var en gång. Och förut, förstår du pojk, ja, när din mor och far levde och de andra enketrogna före dem, då ekade templet av sånger till hans ära. Och det var så vackert. Men sen, förstår du, för 200 år sedan pojk, då var det alla de andra som bor här på ön, stegoserna. De tillber inte enke utan Shamash. Och du förstår att pojk i lille, då förföljde sig på det sättet, säger du, att då svek de guden som förmörkade solen här över ön som vi bor på, pojk. Och det är därför det är så mörkt hela jävla tiden, va? Det är trist. Och vet du, våra förfäder då som blev kvar här bland alla de här Shamash-trogna på ön. Vi var ju de enda som tillhörde en annan tro. Oh. Jaha. Och då förföljde sig på det sättet, förstår du, pojke lille, att vi förstod ju att det vi behöver göra, förstår du, det är att sjunga högre och mer till Enki ära för att prisa honom i hans storhet. Så, ja, så alla barnen fick ju bli Mashmashu då. Kastratsångare. Ja. Så de kunde ju inte avla... det samtalet måste jag ta med dig när du blir äldre, pojke lille, förstår du. Men en man och kvinna, vet du, de behövs för att det ska bli ett barn, förstår du, va? Och tar man bägge stenarna ifrån en liten pojke, så får han den ljuvligaste stämman, men samtidigt så kan han inte avla barn. Så vi blev ju inte så många här, kan man säga. Det var ju lite ett misstag de gjorde där tidigt, att de helt sonika kastrerade alla gossebarn då. Klantigt om man ska bli långlivad. Pojke lille, du förstår ju inte detta än, men det ska... Ungefär så här berättar Asta om det som har hänt. Yes. Och du blir äldre, lär dig lägga ihop ett och ett. Snart så förstår du att det finns någonting som heter sol och dagar och sånt. Här är det bara natt hela tiden, men du hör talas om dagen. Och ibland långt ute till havs så kan du ana att det är mycket ljusare än vad det är här över Stegos där du bor, bland det vita gräsets kullar, med djur med stora ögon som är helt vita. Och du märker också att du och farmor Asta, som tar hand om templet här ensamma, ni lever i en ganska ödelagd del av en stad, och du förstår att mycket längre bort bakom kullarna så finns det en större stad som heter Mea Placole, där alla bor. Ibland så kommer det ut barn och leker bland de här ruinerna där ni bor. Och Asta, hon berättar för dig när du blir typ 12-13 år tidigare, när mörkret föll över Stegos första gången för 200 år sedan. Då dök det upp massa konstiga tolkningar av varför Shamash hade bestraffat Stegos på det här sättet. Och väldigt många av sekterna som bildades då, de flyttade till den här tokbacken, som den heter, där ni bor då. Ja. Men vi vet bättre. Ja, ni tillber ju Enki. Ja. Och bland annat så fanns det stoftkrälarna som trodde att det gällde bara att krypa hela sitt liv för att värda Shamash, och så skulle han lyfta förmörkelsen på grund av det. Och så fanns det bombasterna som trodde att bara vi kan svälja tillräckligt mycket av mörkret så kommer det att försvinna. Så de gick runt och försökte svälja så mycket luft som möjligt hela tiden. Sådana typer av sekter bodde på tokbacken här. Men i takt med att Stegos tajtade till sin tolkning av vad Shamash ville, så försvann de en efter en. Och snart var ni ensamma på tokbacken. Och ändå
så fanns det estegosiska barn som vågade ta sig till Tokbacken för att leka bland ruinerna, och där fick du dina första kompisar. Vem var den första estegosiska kompisen du fick som tyckte att du var rolig att hänga med, även om du var en konstig figur som bodde ensam med sin farmor i ett tomt gammalt tempel till en annan gud liksom? Det måste ha varit min musikkompanjon som spelade luta med mig. Precis, för det lärde ju Asta väldigt mycket också, musik och sånt där. För det är genom musik man hyllar Enki. Ja, flöjten är ju min bästa vän egentligen. Var det en kille eller tjej som blev din bästa kompis? Det var en tjej som jag nog egentligen var lite hemligt kär i. Men eftersom att jag inte har några stones kvar så Du har stones. Jag har det, jag trodde att jag var kastrerad. Du är den sista som fortfarande har stones. Okej. Ja, men grymt. Vad för instrument kunde din kompis Aja? Aja spelade luta medan jag spelade på min flöjt. Aja spelade luta och jag spelade flöjt. Yes. Ja. Vi kommer från helt olika bakgrunder och sådär, men vi kunde förenas kring musiken. Och ja, det är några av de ljusaste minnena från din barndom när du och Aja sitter och spelar i eldstadens ljus medan vinden viner ute på Enki-templets krackelerade fasad. Och sen har du haft din farmor Asta hela tiden som lärt dig om Enki, sötvattnet och visdomens första. Japp. Och hon har ju lärt dig flera sånger och sånt där. Och du vet egentligen ganska mycket om världen så. Du har bara aldrig fått träffa världen och du har varit ganska isolerad från stegosarna med. Det är ju mest Aja som fortsatt komma och besöka dig även när du blivit äldre och berättat om att nu så börjar stegosarna tro att dagen närmar sig när förbannelsen ska lyftas. Arenan i Mea Placola är nästan fylld till bredden med dödskallar ifrån stegosifolk och fä. Och ja, en tilltagande hype i landet. Men du och Asta märker ju inte mycket av det här. Och dessutom så har Asta börjat bli sjuk. Du finner att mer och mer av sysslorna hon brukade göra får du nu göra själv. Putsa hela storseglet i templet och sen feja hela helighetsgolvet. Och ja, det är mycket som ska göras. Och Asta med sin reumatism. Och mer av din tid behöver läggas på att ta hand om henne. Och hon är ju... ja, den andra stora kvinnan i ditt liv helt enkelt. Och ja, varför är hon, vad är det finaste hon har gjort som du kan liksom inte låta bli och nästan bli tårögd när du tänker på det som hon gjorde för dig? Oj, ja. Hon kanske försvarade dig mot några mobbare, hon kanske räddade dig när du höll på att drunkna eller... ja, eller att hon bara liksom totalt sänkte sin status i Stegos och gjorde sig själv till någon slags laughing stop. Crazy lady. Du kanske ändå så kanske du försökte, du gav dig av in mot Mea Placola för du var så nyfiken liksom. Ja. Trots att hon hade varnat dig från att nej, men de vill inte umgås med oss liksom. Men du visste att Aja skulle ha ett uppträdande. Ja. Så du smög in dit för att se på det här uppträdandet liksom. Och du hade förklätt dig och sånt där liksom, och du såg Aja spela och det var jättefint, och du skulle precis börja spela med henne liksom som en överraskning typ. Och när du börjar göra det så låter det jättefint, men alla blickar vänds mot dig och någon utböling. Tog han på Tokbacken nu? Är det en av de där enkitroende galningarna? Och det var nästan så att du höll på, det blev som att du pajade hennes spelning lite grann och det var jättejobbigt. Och du blev utjagad därifrån tills hon stod där, Asta liksom, och hade gått hela vägen in trots sin reumatism för att hämta dig, för hon visste att det här skulle hända liksom, och tog dig hem och tröstade dig i de 2 veckor du grät och kände skam för att du hade pajat för Aja på det här sättet liksom. Ja. Och det var Asta som fick dig att söka dig tillbaka till Aja, som precis som Asta hade sagt, men som du aldrig vågade tro, förlät dig för detta. Ja. Så ni fortsatte vara vänner ändå liksom. Aja och farmor. Ja, Aja och farmor på Stegos. Du sitter här i templet nedsjunken framför farmor Asta som svettas. Hon är blek och rynkig nu. Hon har inte långt kvar liksom. Och hon... Pöjk lille! Ja, min kära Asta. Jag måste skita. Hjälp mig till avträdet. Okej, farmor. Det här är lite besvärligt. Alltså, varför vill hon det här? Du har ju liksom fått tömma hennes sån här potta liksom. Men nu så vill hon absolut till det gamla lavatoriet som finns här. Som är där förfädernas skit har lagrats generation på generation. En väldigt besvärlig konstruktion. Men tydligen så var det väldigt viktigt för Marsh att aldrig tömma detta.
Det är någon viktig grej typ. Men du hjälper henne lite motvilligt in dit medan vinden viner över de vitgräsade kullarna på Segos här in vid havet där ni har ert lilla tempel. Och hon sätter sig här och ta min hand, pojk. Ja. Ja. Hon kramar din hand och tar i för kung och fosterland. Och det dundrar till. Och ja, det stinker liksom. Och du är ju här för Asta liksom. Yes. Någonstans i bakhuvudet så minns du hur liksom... Nej, ja, det... Asta har ju torkat mitt bajs. Ja, också. Precis. Asta, hon säger, ja, det är idag. Det är idag som det ska hända. Enligt de otrognas profetior så ska det lyftas nu. Men det... Se pojk. Se på Enkis visdom. Du ser hur hon blir ljus i ansiktet, som att någonting lyser på henne. Farmor! Du vänder dig om och tittar över axeln och ser att molnen spricker upp. Du ser den här svarta grå skivan som har varit solen hela ditt liv. Och du ser liksom hur det spricker upp. Det blir ljust. Den här stora svarta disken flyttar sig från solen. Du har aldrig sett något liknande hela ditt liv. Nej, jag faller ner på knä. Pojk! Det händer nu, pojk! Pojke lille! Titta, pojk! Titta på Enki visdom! Ja, jag ser den. Jag ser den. Ja, ni sitter här och tittar på solförljusningen, bägge två. Hon kramar din hand och skakar och svettas. Sen så tar hon tag i ditt ansikte och vänder sig mot dig och... Adjö, min älskade pojk! Och du ser att hon har tårar ner för kindarna här liksom. Nej, farmor. Sen så mullrar det till. Marken skakar lite grann. Och den här gången är det inte farmor. utan det är någonting annat. Marken skakar. Det blir ljusare och ljusare. Och marken fortsätter skaka. Och helt plötsligt så... Så liksom... Golvet bara rasar in typ. Och du och farmor faller neråt i förfädernas träck. Det blir mörkt. Du är helt omsluten av exkrement. Det tränger in genom dina kläder och... Ah, det är överallt och du kippar efter luft men får in något onämnbart i munnen istället. Du klöser dig uppåt och försöker hitta Asta i den här kläggiga geggan liksom. Och det är mörkt överallt och du klöser, men det känns bara som du glider djupare och djupare ner i de gamla kastratsångarnas skit liksom. Och sen så mullrar det. Och det fortsätter mullra och du tror du ska kvävas, men sen så säger det kaboom! Du flyger uppåt. Och helt plötsligt så sitter du 20 meter upp i luften. Omsluten av en kraftfull gejser av det renaste sötvatten du någonsin har smakat eller känt eller skådat. Och från den här utsiktspunkten där den här gejsen bara håller dig liksom, så ser du resten av Stegås i förljusning. Och du ser hur världen börjar bada ljus och du bländas. Och du vet inte vad din farmors kropp är, för hon dog framför dina ögon nyss liksom. Men du känner hur det här vattnet omsluter dig och det tränger in i dina kläder och in i varje hålighet som besudlades av exkrementet alldeles nyss. In i varje por och rena dig, ända in i själen renade dig. Och du hör hur varje liten cell i din kropp dånar med ett budskap. Mitt barn, jag har funnit dig. Jag är Enki, sötvattnets och visdomens herre. Sångens bottenlösa brunn. Renas i min omfamning, sprungen ur förfäders dårskap. Följ min musik ner i Stegås i mylla. Du är min utvalde och jag skänker dig min kraft. Gå djupt, gräv snabbt, följ mig. Ja, Enkis, jag ska... Medan det här händer och dina trumminor bara skakar liksom. Och det här kommer till dig som forsande musik som bildar ord. Och du sjunker neråt. Och sen så försvinner du ner under marken och du ser hur där lavatoriet stod tidigare så har det bildats en sötvattenskälla i en stor krater liksom. Man ser inget skit någonstans. Allt är renat liksom. Och du sugs ner under vattnet. Och dimper ner med dina blöta kläder och dina tillhörigheter i golvet på en fuktig grotta under jorden i Stegås i mylla. Och du tycker nästan att du kan ana musik som försvinner in i tunnan framför dig, där du kan ana ett svagt ljus. Okej, men det här är bara totalt helt... Jag är mind. Du har aldrig varit med om något liknande i hela ditt liv. Men du känner dig uppfylld av en kraft som du... Ja, Enki har ju rört vid mig. Enki har rört vid dig, ja.
Yes, ja, men jag är musiken, det är musiken och Enkis, jag följer musiken. Mm. Du reser dig upp och borstar av dig och börjar följa musiken ner i underjorden. Det är sommar år 613 efter Odo. I det krigsdrabbade öriket Trakorien närmar sig den femte konfluxen. En ödespunkt i tid och rum. Den onde trollkarlen Shagul söker dominera konfluxen för att frigöra sig från gudarna och låta världen slukas av mörkret. Men Trakorierna är upptagna i ett blodigt krig mot yttre och inre fiender. De känner inte till Shaguls planer. Mot honom står endast konfluxväktarna, en osannolik samling märkliga orakel och ödestyngda äventyrare som obevekligt dragits in i händelsernas centrum. Våra hjältar Francus, Urmari, Castor, Arvakur och Dellet har precis gett sig av från borgen Gyllenknopp på ön Paratorna. Liksom Trakorierna har våra hjältar fastnat i krigets grymma verklighet. Men nu riktar berättarna återigen sin uppmärksamhet mot dem. Och snart kommer de ännu en gång befinna sig på frontlinjerna i kampen mot Shagul. Det är sommar 613 efter Ordo. Och ni befinner er någonstans i bergen på Paratona, där ni är på väg västerut helt enkelt efter att ha framgångsrikt sprängt borgen Gyllenknopp. Och ni täppte ju till det passet ganska rejält, vilket var bra. Francus och de överlevande soldaterna, de är på väg ganska hastigt framåt, och Francus har ju format någon slags band till de här överlevande soldaterna, så de stressar på ganska mycket och ni andra liksom får skynda lite efter och sådär. Men ni har varit med dem värre, helt enkelt. Den första kvällen när ni slår läger så får ni egentligen tillfälle att prata igen, för det har varit en liten illmarsch här genom bergen. Eftersom det nog kan tänkas komma en del strövande fiender bakifrån och sådär. Och ni sitter här allihopa och det har också blivit eldar. Jag tror det är 10-tal soldater som lever ungefär fortfarande efter Gyllenknopp. Och Castor, han verkar ha kilat iväg i skogen för att göra dvärggrejer. men precis. Ni är ju i bergen trots allt. Det finns alltid dvärggrejer att göra. Ja, ni sitter här och känner lukten ifrån brasan. Och ja, några skadade soldater sitter här och jamrar sig. Men stämningen är ganska god. Alla vet att ni har vunnit på något sätt. Även om väldigt många strök med. Är det någon som vill göra eller säga något särskilt? Arvakur. Än en gång trodde jag att du var ute med oss. Och än en gång visade sig att vi kom undan i sista stund igen. Pipa? Tack. Jag tänder. Mm. Urmare, du konstaterar återigen hur nu när du har visat mer av vem du är så... Alltså de hade ju ett visst avstånd till dig tidigare, de här vanliga människorna som utgör soldaterna, bara för att du var halvlängsman. Men nu när de sett dig förvandla dig till både en apa och en... en paratonsk bergsfiskmås. Yep. Så finns det, ja, it is frowned upon. Helt enkelt, du känner deras blickar i nacken. Och håller det kanske lite utanför lägret så. Jag är lite sådär, men låt honom vara, han är inte som andra halvlängdsmän. Mm. Han är en schysst kille alltså. Ja, de gör ju ingenting. Vad gör Dellet? Jag sitter tyst och iakttar de andra. Pillar med mina knivar. Du hör det susa lite grann i örat. Och precis som du ofta erfar när du gör det, så börjar det klia lite grann i ärrvävnaden där du blev bränd av draken Blatifagus eld. Och du påminns ännu en gång om att halva ditt ansikte nästan är helt bortsvett. Yep. Det kliar. Och det är jobbigt. Det är sanningen alla belönade av Kastyke.
Skål mina tappra överlevande män. Skål, skål, för Kastrycke. För Kastrycke. För Frankus. Och Trakorien. Hurra. Och kejsan. Och för alla som dog. Ja. Ja, de välter upp lite med lite mjöd på. De är säkert oerhört tacksamma. De ligger medan maskarna frossar på deras kvarlevor. Dellets ord ekar i soldaternas huvuden. Det är det sista de hör innan de somnar in den här natten. Maskar och så vidare. Och när ni vaknar på morgonen så hittar ni ett litet pergament som är förseglat här och stämplat med huset Gyllenhörnes sigill. Jag försöker verka cool och så går jag och öppnar det. Det är från Kastur. Det står: dit jag går kan ingen följa. Med lite tur ses vi igen. Kastur. Eran Kastur. Åh, Kastur. Du kommer vara saknad, men du kommer alltid vara med oss i våra tankar. Och... Vem fan pratar han med? Jag fick vara lite... Det är ingen där! Just saying my peace and cues over here. Och ert lilla följe fortsätter genom bergen. Det verkar som Kastur har lämnat er. Ja, stort mysterie. Om ni ser honom igen. Arvakur. Fram emot lunch när ni går här uppe bland de paratonska bergen så hör du hur vindarna börjar skvallra lite grann om att det är någon på väg till dig. Mm-hmm. En from och ganska tråkig så kallad getvind från de höga höjderna som kommer med ett budskap. Så döda för att de uppstår efter åskguden Marduks getvagn. Jag ställer mig på en liten avsats någonstans och försöker känna in den liksom. Ja visst, det är inga problem, du hör det. Kommer susande så här och så. Jag tänker, ja, vad vill att, jag tänker att vi har rest så mycket tillsammans nu att vi ändå liksom, vi märker för Arvakur när han bara så här, åh, dina öron dallrar. Jag märker att du, vad har vindarna att säga, Arvakur? Nu har gubben tittat för djupt i biltunnan igen. Arvakur. Arvakur. Kom tillbaka till skuggornas träsk. Melialina behöver din hjälp. Jag säger inget till de andra. Jag går iskall tillbaka. Men märker vi när han får ett vindmeddelande? Jag tycker att det här... Alltså, jag är ju ganska weird som det är liksom, ja, så jag tänker att ni kanske inte... Nåväl Arvakur, jag antar att du inte har fått något hemligt meddelande, för i så fall skulle du berätta det. Onwards! Vem vet vad den där gubbskrället gör där ute på klipporna. Han står och visar sina könsdelar för vinden. En vis man behöver vara för sig själv lite ibland. Det är något som bara jag och Arvakur förstår. Så säger man väl inte om pappsen du vet. Frankus. Ja. Fram emot eftermiddagen så börjar ni närma er ett vägskäl där den ena vägen leder vidare mot Trisilve och den andra till Saroflas och det gyllenhanska godset som du faktiskt har blivit lovad att få som tack för hjälpen av Prensta Kalve i Digeta Longa, rikets säkerhetstjänst. Ja. Vad gör du? Jag väl som vi hörde i slutet av Gotcon-grejen. Så ställer jag mig vid vägskälet och håller något lite tomt brandtal om att vi måste slåss för vad som är vårt och för vad Kastrycke har gett oss. Och Kastrykes gåvor är aldrig gratis. Vi måste alla stå upp och skydda vårt hem och framförallt mitt hem då. Som är en stor representation för alla våra hem. Sånt där. Så! Trisilve ligger ditåt. Huset Gyllenhörne ligger ner för denna väg. Den som vill följa mig mot ödet går den här vägen. Innan Frankus har hunnit prata färdigt så börjar Dellet gå på vägen mot Trisilve utan att säga någonting. Bara börjar vandra bort. Och den som vill till syndernas tillhåll och jävla träskstad ligger Trisilve ditåt. Du kan ge mig ett slag på trotsa fara baserat på karisma. Yes. Och är det nu vi ska nämna då att vi kör Dungeon World? Precis, vi spelar med Dungeon World-regler som vi har översatt till svenska. Och rollpersonerna är custom-skapade playbooks som vi har gjort själva där vi plockat ett russin ur olika kakor och hittat på några egna moves som ni kommer få höra framöver. Russinkakor. Och är det nu? Man slår alltid 2 T6. Och så lägger du till din bonus för grundegenskapen och på karisma tror jag du har +2. 11. Det blir en stor framgång. Så, det. 10+. 10 eller mer är bra. Och hur ser det ut när du får precis som du vill här? Ja. Jag tänker att många så här börjar
Jag vill helst till Trisilve och träffa min fru och mina barn och typ Delle, ska vi inte bara hänga med hem och sen bara... Men det är ju ändå för Trakorien! Det är ju ändå för vårt hem! Och det är ju ändå såhär... Ja, du har rätt, du har rätt. Och jag tänker, nu är det krig. Jag tänker att det är Tridastrus som... Så här, bara, men kom igen nu killar, Frankus har gjort mycket för oss. Vi måste... Den här unga lovande ynglingen som var så duktig i slaget om Gyllenknopp. Jag har redan haft ett öga på den här grabben. Jag tycker han visar sin lojalitet och... Det tindrar lite gött i hans ögon varje gång han tittar på dig. Ja. Och jag blir också lite sådär, jag hade väl kanske inte räknat med att så många skulle hänga med. Så jag står ju lite sådär och bara, men jag måste ändå göra hela det här skådespelet. Men sen när Tidastrus bara drar ihop folket och jag bara, Tidastrus bara... Och sen bara, bra jobbat grabben. Dallet. Nästan med en gång när du lämnar Frankus och så babblar här och börjar promenera mot Trisilva så hör du i örat Dellet! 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 Dräp Sagul, Dellet! Jag är här nu, du är med din mor. Jag försöker. Dellet, det finns... Jag har sett, jag har lärt mig se genom den ögondället. Jag kan förstå världen genom dig om jag bara koncentrerar mig. Ibland några sekunder här och där, jag kan pussla ihop vad som händer. Och Dellet, gå till Trisilva, leta efter Sagul. Det var ju dit jag var på väg. Dellet, dansa med mig, Dellet. Du börjar rycka lite grann i benet. Vad fan? Ser vi andra det här eller? Nej. Eller, så Frankus och 8 stycken soldater, de börjar vandra mot Saruflas. Jag börjar bomba säger lite. Säger du vad gör till dina kompanjoner? Ja, vi måste alla göra vad berättarna vill av oss. Jag är säker på att de kommer föra oss samman en dag igen. Tills den dagen. På återseende, mina kära kamrater. Och Arvakur. Vi hade ett speciellt band, du och jag. Som de intellektuella i gruppen. Och jag hoppas på att vi ses snart. Ja, jag menar, du är så gammal så man vet ju aldrig riktigt. Alltså, så här, du kan ju trilla av pinnen som helst. Alltså. Om vi inte ses, liksom, de andra vet jag väl att vi kommer ses för det senare. Må vindarna vara med i Frankus, du kommer tack. Behöva det. En dumma jävel, säger jag och går där. Och sen börjar jag bonda lite med Tidastrus. Jag bara, har du hållit en sån här innan eller? Det är en tvåhändad... Nej, tjuffan, men den ser ju riktigt häftig ut. Alltså, tänk på när du håller greppet så är det bättre att hålla den ena, den här högra handen över den vänstra handen. Och så måste du stå rakryggad så här. Ja, så här. Du vet, du har ett gött sving, du har mycket potential, men bara lite rätt övning. Och tack, tjuffan, tack, tjuffan. Jag ska inte göra dig besviken, tjuffan. Katsidastris. Mikael och Henk, hur känner ni inför att Henk kan få spela Tridastrus lite till och från? Absolut. Är det bara? Ja. Är du på det? Jag är på. Gött. Nu kommer jag att snabbspola lite grann. Och jag kommer att vara ganska tunghänt med det jag presenterar för er. Och det här är ju för att vara effektiv och komma framåt i den här lilla prologen som vi gör nu. Så bear with me. Arvakur. Ja. Jag kommer säga att du återvänder till Melialina i Sumbraträsken. Yes. Och det är lite roliga grejer på gång här. I de mörka Sumbraträsken där Manghalde och Melialina, de håller ju på och konsulterar med oraklen som mest klagar på, framförallt Nastigas klagar oerhört mycket på att han sitter i en medaljong, kom jag på. Men kan han prata i den? Det kan han väl inte? Nej, och jag lyssnade faktiskt på slutet av förra kampanjen där vi lämnade i framtiden att besluta vilken kropp Nastigas skulle få. Och han har fått en ödlemannkropp. Det finns ju ödlemän här i Träskan. Så Nastigas är nu en ödleman. Och i det här smycket du har så bor det en ödlemansjäl. Så jag antar att jag har tagit tillbaka smycket. Ja. För det är väldigt roligt, det smycket. I spel, man kan göra väldigt mycket crazy shit med det smycket. Så att det var en gåva. Precis, så du går runt med en ödlemansjäl som du kan byta ut mot någon annan. Nice. När det passar. Får jag bara fråga? Ja. Om till exempel Arvakur skulle sätta sitt medvetande i min kropp, hade min kropp kunnat trolla då? Eller liksom, sitter sådana krafter i medvetandet eller i kroppen? Liksom? Jag skulle säga både och. Därför är det oförutsägbart. Okay. Så man vet aldrig. Ja.
Nästa gast i sin ödlemannakropp klagar väldigt mycket på att man aldrig ser stjärnorna här i Sumbraträsket, och det är väldigt jobbigt, och han måste återuppta sina studier, och Melialina, hon håller med. Men du märker också att, jag menar, du är ju gammal och du är fucking wizard liksom. Du kan saker, du vet saker. Du har skådat djupen i tillvaron och så vidare. Och du förstår att hon väntar på någonting. Någonting ska hända som hon går här och bidrar sin tid för liksom. Manghaldi är också ganska stressad och hans kropp håller på att rötna sönder eftersom han, han var ju sjögrut. Han luktar äckligare. Ja, han är väldigt obehaglig. Men det finns en del studier som ni kan hjälpa varandra att göra i mustiga gamla pergament och tunga böcker och sånt där. Så, och du känner ju också hur det här med konfluxen liksom. Mm. Det är en rätt intressant grej. Det där med en femte konflux, en ödespunkt i tid och rum som kommer att avgöra världens framtid och få massa olika magiska energier att sammanstråla. Det är en big deal. Och du vill nog i alla fall vara där när det händer alltså. Yes. Och de här individerna, de här fyra oraklen om man kallar det, de är på väg rakt mot dig på något sätt. Du kan känna nästan hur ödets trådar går som liksom till ett nav till de här människorna nästan. Och du känner det mer och mer ju mer tid du spenderar med dem i träsket när du assisterar med Leonina i sin research. Francus. Ja. Du tar över det gyllenhanska godset i Saroflas. Ja, det blir väl inte ett stort slag, för jag ganska snabbt lyckas jag övertyga de gamla gyllenhanska trupperna och ansluta sig till mig. Ni har ju förmodligen med er hirdmän från Trisilve och sånt där. Det är inte bara vår lilla trupp som har överlevt här. Men det är ju lite upp till dig att avgöra på vilket sätt som Francus vill kasta ut sin förhatliga farbror. Ja, nej, men jag tror att döden är för bra för honom. Så jag gör mer än vill förnedra honom på något sätt och liksom ta allt han äger och slänga ut honom. Kanske säljer du honom som slav. Ja. Saroflas har den största slavmarknaden på Paris. Ja, men det är ju det huset Gyllenhanne har livnat sig på i många generationer. Mirti har ju lite svårt för det där. Ja, nej, men vi har ju försökt bättre oss och det var då vi gick i konkurs. Det låter som en riktigt smart plan, chiefen. Kan vi få in mycket bra stålar på? Tack till Dastrus, du är alltid en... Han är en sann patriotisk palatonier, kan man säga. Helt klart. Yes. Jag säger. Som slav skolar du bringa resten av din tid på denna planet, jord, plats. De här veteranerna som du har med dig från slaget om Gyllenknopp gissar jag att du helt enkelt anställer som vaktare för The Grounds. Ja, för jag tänker att vi har väl lite bara hyrefolk och sånt som jag har fått från Degatalonga. Så att det är ju de gamla gyllenhanska trupperna som lägger ner och joinar mig. Det är ju bend the knee or die, helt enkelt. Så de och de överlevande från Gyllenknopp, de blir väl liksom min tätaste, de som jag verkligen vet att jag kan lita på. Och sen fyller vi ut med lite hyrofolk och sånt. Mirti blir ju godshustru här. Och ganska snabbt så säljer hon Luna Langockan. Lite bakom ryggen på dig kanske. Jag bryr mig inte så mycket. Nej. Och det här startkapitalet används för att börja göra en serie investeringar. Det händer ju ganska mycket ekonomiskt när ett krig bryter ut så här. Och Mirti har ju lite näsa för affärer, så hon börjar få det att se rätt bra ut den här sommaren. Ja. Vad är Mirti och Frankus relationer? Ja. Är det lite hatkärlek eller? Eller är det ens någon kärlek? Nej, men nu när jag har fått tillbaka mitt hus och sånt så känner jag väl att Mirti går upp i prioritet. Men vad tycker hon om dig liksom? Ja, hon är nog lite färdig med dig. Jag tror ändå att jag så här, ja, men nu när jag har tagit tillbaka mitt hus och sånt och jag är den rättmätige, då kanske jag börjar liksom vara hemma mer och försöka ändå få saker att funka. För jag tror snarare att du sugs in i något annat den här sommaren. Kanske, men till en början. Det är kanske det jag lovar i alla fall, att, ja, men nu Mirti, nu lovar jag kommer vara hemma och spendera tid med dig. Tredje gången gillt Mirti. Ja. Nu har ju fått allting som jag kämpat efter alla de här åren, men riktigt måste du förstå att de tog vårt barn, Francus. Ja. Ja. Det har jag aldrig nej, det har jag absolut inte glömt. Och det är väl det är ju det jag har kvar att kämpa för. Sen Meritti. Okej, det är en sista grej kvar jag måste göra. Ja, du märker bara när du pratar med Meritti under den här sommaren, det är någonting som fanns tidigare i henne är borta.
Det försvann när Francus Junior försvann. Och när hoppet om att återhitta Francus Junior försvann, så var det någonting i henne som falnade och dog bara liksom. Yeah. Hon är inte riktigt där längre. Det känns allt oftare som att du pratar med en blek skugga av den kvinna som du blev förälskad i, yeah, på Majura år 610. jag älskar fortfarande Meriti. I just wanna see you smile, baby girl. Precis. Vi kommer bli lyckliga igen. Och innerst inne så kanske du vet att du missade din chans att få henne att le, för Francus Junior gled mellan dina fingrar. Yeah. Även om du kanske inte brydde dig om just Francus Junior. Jo, men det gjorde jag ju. Ja. Absolut. Det var vi som inte gjorde det. Men vi var i en svår tidspressad situation. Och ni var ju tvungna att följa profetior och rädda världen. Ja, jag la Francus Junior lite on the back burner. Men Hade du den sista grej du ville göra också? Nej, sen tänkte jag bara på Ina springer omkring där på huset Gyllenhane. Och hon har ju fått lite näsa för att typ smyga omkring och typ gömma sig uppe bland takbalkarna och sånt där. Och sen hoppar hon ner bakom någon och typ sätter knivet mot Ida. Så jag står upp och bara typ, bang, du är död. Fast typ, slice, du är död. Och så typ, slice. Så typ, väldigt många av typ tjänstefolket och sånt har ju typ R över halsen och sånt. Från där Ina har satt kniven lite väl djupt typ. Så vi skickar iväg henne till den här skolan som du hade pratat om tidigare. Mm, precis. Tänker jag, eller något sånt. Ja, precis. Det finns en krigarskola, ja, som man kan skicka henne till. Ja. Men vi kan återkomma till det. Ja, men hon får, ni skickar iväg henne på internat helt enkelt. Ja. Ni klarar inte av henne. Hon behöver lite disciplin. Det är lite besvärligt i och med att ett krig pågår. Ja. Men ni gör så gott ni kan. Men ja, du lyckas ju återupprätta huset till honom lite grann, kan man säga. Och då släpper jag väl också lite den fria grejen. Mm. För jag är ju att... Nu är du Gyllenhane igen. Innerst inne har jag alltid varit en Gyllenhane. Och nu när jag åter... På många sätt ser jag ju min farbror som död nu, även om jag inte personligen har dödat honom. Så jag är ju den sista Gyllenhanen. Vad heter din farbror? Hansus. Den sista och den ståtligaste! Det är därför en Gyllenhane! För en ny tid! Du har nog ligger nog en poäng i det du säger till Astrus. Urmari, varför bestämmer du dig för att tagga med Dellet liksom? Kommer det från dig eller kommer det från Dellet? Vad tror du, Henk? För Urmari kommer nämligen att resa med dig här. Ja, halvling. Ja. Kan du följa med till Trisilve? Ja, jo, visst. Kom nu då! Så svårt var det. Vad är det för att du inte har något bättre att göra, tror du, eller? Ja, men alltså, ja, jag tänker nog det, att jag behöver liksom både tid att tänka på allt som jag har fått veta, men också typ lite distraktion från allt jag har fått veta på samma gång liksom. Och ja, det kan och man garanterat få med Dellet. Och dessutom, om du nu får för dig att dra till någon annan eller tillbaka till Safina, så går det ju båta från Trisilva och sådär liksom. Exakt. Så det är väl lite så du tänker man kan. Men var inte hon som du hade hängt en del med, var inte hon i Trisilva senast? Hon är död. Hon är helt dödens död. Superdöd. Och ni återvänder till Trisilva, där ni... ja, det är ju sällan särskilt populärt att spankulera omkring på Trisilvas gator som halvfolk. Sen så är ju Dellet jävligt street smart och har koll, men ni märker ändå bägge två att det är en mer hetsk stämning som helt klart kommer ifrån kriget. Det finns en lite, nästan en liten apokalyptisk känsla i luften. Det är en del, det är mycket slagsmål och det är mycket såhär, ni hör liksom att det är några som brukar gå jävligt hårt åt vargfolken som bor i Trisilvers slum och sådär. Ni ser en del halvlingar och sånt som ja, packar upp och drar liksom, helt enkelt, för att det börjar bli mycket hat och såna grejer. Ganska snabbt så kontaktas ni av Digetta Longa, som ja, och Prensta Kalve har ett litet shady möte med er på en liten anonym tesalong i en grand, där han först blir ganska irriterad över att Dellet, du inte lyckades få med dig den här kalken från Gyllenknopp, men när han väl förstår vad den gjorde, nämligen att den väckte upp nyligen avlidna till odöda, och du i praktiken hade skapat en armé av odöda ifall du tagit med den tillbaka till Trisilve, så blir han istället ganska, oj, så här, jävlar, tacksam typ. Så, man ser honom aldrig riktigt breaka sitt pokerface, men ja, han hyser inget agg mot er för detta. Sen så... vet väl att du alltid kan lita på mitt omdöme. Mm.
Sen så berättar han att han har ett nytt uppdrag som han gärna vill att ni båda utför. Och han har efter hela det här intermezzot i hamnen när Digata Longa och Rablorana konfronterades. Ni vet den här striden om våtan som var. Mm. Så har ju Digata Longa haft en liten inre kris när de har upptäckt Rablorana infiltratörer och sånt. Och i samband med detta så har de fått vissa ledtrådar på vart deras bas skulle finnas i Trisilva. Deras högkvarter för just den här regionen. Och du hör Elmesum viska i örat att liksom, där måste han finnas, där finns Shagul. Och det blir en serie jakter som ni utför helt enkelt under den här sommaren i Trisilva som absolut hade kunnat bli ett helt eget äventyr någon gång. Men det hela slutar med att ni upptäcker en herrgård i en ganska öde del av Trisilva som det stämmer liksom inte. På magisk väg, alltså ni måste hitta den med hjälp av magi egentligen, därför att det är som att den har suddats ut ur verkligheten liksom, den här gården. Jag tänker mig också att under den här perioden så börjar ju Delith utforska lite det okulta och blood magic och såna goda grejer för att liksom få en edge i jakten på Shagul helt enkelt. Intressant. Ja, ni stöter ju på en del ganska obehagliga grejer i den här jakten som ni utför den här sommaren då. Och med hjälp av era gemensamma talanger så lyckas ni på något sätt träda in i den lilla ficka utav verkligheten dit den här herrgården har förflyttats. Och ni lyckas undvika några fällor, kämpa ner några Rablorana vakt som finns här inne och tränar, och det är rätt tydligt att det här har varit deras base of operations liksom. Det finns krukor med trädskorpioner och gifter och annat sånt jox som du vet att de sysslar med. Men ingenting hade riktigt kunnat förbereda er på att stå öga mot öga med Shagul, vilket ni plötsligt gör när han reser sig ur en stol och vänder sig mot er, och ni ser hans gula och lila öga. Och här så förstår ni bägge två samtidigt att nej, det här är, ni har följt ett spår med brödsmulor som han lagt ut till er egentligen. Och ni finner er paralyserade i ett grepp av nekromantisk energi när han tar ett steg fram mot er och nickar med sitt stela, skäggiga men rakade huvud så här då. Styrdotter. Släpp loss mig så ska jag skära halsen av dig. Jag vill gratulera dig till en väl utförd jakt. Det är också halvling. Det här var mitt barndomshem en gång i tiden. Han gestikulerar med handen ut över de tomma utbrända salongerna här. Det kan bli din grav också om ni... Ja, en dag kanske jag återvände till graven, men det blev trist efter ett hundratal år. Nej, här föddes jag. Här stod min vagga. För mycket länge sedan. Jag har bjudit hit dig, Delith, därför att jag vill sträcka ut en hand till dig och erbjuda mig att vägleda dig till sann frihet bortom berättarnas makt. Evigheten är en trist plats om man inte kan dela den med någon, och du är intressant. Och jag vet vem din passagerare är. Vi hade mycket trevligt sist vi var instängda ihop. Släpp loss mig så ska du få se något trevligt. Ja, jag förstår. Du är vredgad naturligtvis, och jag har också tagit tid för att ge dig en gåva. Och ja, varför inte? Han öppnar sin tröja och sen så tar han din hand och för den till en dolk. Och så höjer han upp den och så glider han. Han trycker sig själv på dolken så här. Se, min styrdotter. En början på hämndens gåva från mig till dig. Jag har gett dig vad du vill ha. Vi möts igen. Han förvandlas till grönt slem framför dig och sjunker ihop. Elmesum skriker i ditt öra. Lögn! Lögn är illusioner! Lögn! Dräp Shagul! Han är så sjuk. Halvling. Ja. Jag tror vi måste
ta oss härifrån. Ja, jag är nog benägen att hålla med om det. Något besvikna så samlar ni ihop er. Men det är då som det brakar till och Frankus ramlar ut. Inte du, Mikael. Det är det första ni tänker att det är Frankus. Men han är halvnaken. Lite förvuxen, lite skev, lite stor. Vagt blågrå i huden. Och sen så förstår ni att det här är Junior. Accelererad med ond nekromanti till en halvidiotisk varelse som nu är ja, något yngre än den riktiga Frankus, men som har fått lära sig gudarna vet vad. Uppenbarligen har han accelererats i sin växt liksom. Han står här och dräglar lite mot er. Pappa, pappa. Vad tycker, ska vi döda den? Nej, vi tar med honom. Hey, håll käft! Jag vill inte höra något gnäll. Så ger den en sån här örfil med baksidan och handflat. Den handslashen kryper ihop och liksom skattlar in i ett litet hörn där den ligger och nej, inte mer. Har vi något koppel med oss? Nej, det tror jag inte vi behöver. Det sprakar lite runt den. Det försvinner. Vad fan var det där? Ja, jag vet inte riktigt. Vad vill ni göra med Junior? Har vi något rep, binder händerna på honom och så tar vi med honom. Ja, och så säger jag vi kommer, du får följa med oss. Du, har du tur kanske du kan få träffa din riktiga pappa. Nej! Han vänder sig om och går iväg i huset. Det finns kakor. Följ med nu. Nu. Fri. Ja, precis. Frihet ditåt. Nej, hej då. Han börjar gå åt andra hållet. Ah! Vill ni försöka binda den, Maria? Ja. Jag trodde på det vi hade gjort. Då vill jag ha varsitt... eller jag vill att en av er slår trots fara. Och den andra kan slå för hjälpa eller skälpa. På smidighet? Det här är faktiskt baserat på styrka, skulle jag säga. För han kämpar emot och han är väldigt stark. Suck. Vad har man för band med alla då? Ni två kommer efter detta att ha ett plus två band. Och ni alla andra kommer ha ett plus ett plus band. Jag antar att jag är snäppet starkare än du. Mm. Men, ja. Men det kommer vara efter den här upplevelsen. Så just nu så har du plus ett. Så du kan slå två T6 plus ett för att se om du får en bonus. Mm. Nej, jag får fem. Mm-hmm. Ja. Och det innebär att ja, det blir ingen bra grej. Av detta. Nej. Så Della. Ja, nej, det gick inget bra alls. Mm. Det blir något av ett tumult här när ni försöker liksom subdua den här accelererade Frankus. Och det ni märker till er förskräckelse är att han har någon form av magisk grej på sig eller i sig eller någonting. Det skjuter ut små blixtar ibland som gör att man får jätteont. Och det verkar som att han i viss mån kan kanalisera de här blixtarna också. För ibland när han puttar bort er så blir ni liksom chockade typ. Mm. Och ni lyckas inte överrumpla honom. Och han springer iväg och flyr ut i natten. Nu springer efter. Vill ni låta honom gå eller vill ni göra... För jag kommer säga att här så blir det inte att ni... eller vill ni försöka förfölja honom eller vill ni ta er tillbaka för att slutföra ett uppdrag? Har du ingen bedövningspil eller någonting? Det tror jag inte. Jo, det har jag visst det. Om jag skjuter på honom. Mm. Du kan med ett slag. Mm. Jag använder min förmåga krypskytt. Mm. Jag får 8. Nej, det får jag inte alls. Jo, det får jag visst. Mm. Så du lyckas ju knocka honom liksom. Mm. Och ni... Då binder vi fast honom. Mm. Ni binder honom. Vad gör ni med honom nu? Vi tar med honom. Ja, vi kanske kan få betalt store Lunsen Frankus. Där, ja, jag vet inte vad man ska kalla det. Har inte Frankus gått ut med någon sorts hittelön eller någonting för den som kan ge tips om vart Frankus säkert. Junior är eller någonting? Säkert. Vill du det så har du det. Ja, det har jag. Mm. Jag har ju utlovat 1000 guldmynt till en som för Frankus Junior till mig. 1000 guldmynt? Ja, det har jag väl råd med, det är väl ingenting. Mm. Eller för mig, ni, för det gäller det jättemycket. Ni hjälps ju åt då liksom bära den här stora lunsen så gott det går. Det gör ont ibland för ni får blixtar på er här och ni släpar er fram genom natten här i Trisilvers slum. Den har jag lämnat i det här huset bakom er.
Och det som Dallet, du förstår nu på något sätt när du kommer tillbaka här. Du tänker på en del grejer som du har snappat upp när du studerat i Okulta här under sommaren. Du tänker på en del grejer som Arvakur och Elmesum och Shagul har sagt. Och du förstår att det som Shagul gjorde med det här huset, det var att han suddade bort det här husets runa ifrån berättarnas bok över allting. Och stoppade den på sig själv helt enkelt. Så han har liksom flyttat det här huset där han föddes till utanför världarna liksom. Utanför verkligheten. Och där har ni också varit nu, förstår ni, när ni kommer tillbaka. Och vi återkommer till det. Nu fortsätter nämligen kriget under sommaren här, samtidigt som allt detta pågår. Och det som det såg ju ganska illa ut för paratonierna här. Men det som plötsligt händer i den åttonde månaden på året, det är att det kommer nyheter som folk har väldigt svårt att tro. Men tydligen är det sant. Det som har hänt, det är att den ön Stegos mitt i Trakoriska sjön, den har varit förbannad av gudarna i ungefär 200 år. Den har varit under en konstant solförmörkelse. Och det har inte gått att segla till ön eller lämna ön. Så de som bor på Stegos har varit helt isolerade i 200 år. Ingen vet vad som pågår där. Och så en dag när den palamoxiska flottan precis ska segla iväg för att ge sig på Trisilve och avgöra kriget en gång för alla, så förljusas Stegos. Gudarna har lyft sin förbannelse från Stegos, och utifrån Stegos så seglar en enorm krigsflotta. Och helt sonika får hela Kishatet att kollapsa. Det är nämligen så att i Kishatet så tillber man sanningsguden Shamash. Det gör man på Stegos också, och det är sanningsguden Shamash som har förbannat Stegos. Så det som händer här, det är att Kishatet, de får det svart på vitt att deras gud har övergivit dem. Och istället är på Stegosernas sida. Stegoserna har den sanna tolkningen av Shamash. Och det får ju hela Kishatet att falla som ett korthus, helt enkelt. Och det här blir en enorm förändring för paratonierna i kriget. Det såg ut som att det var kört, men så som det blir under sommaren här, så går allting in i ett slags spänt stillestånd där. Ja, det pågår små lågintensiva skärmmyslingar här och där, men alla liksom samlar kraft och bidrar sin tid lite grann i väntan på nästa stora grej. Och ja. Men har Kishatet fått en total identitetskris då? Eller? Ja. Ett osäkert lugn sprider sig. Arvakur. Yeah. I Skuggornas träsk här så får ju både du och Melialina och Manghalde reda på Stegos i förljusning via era olika magiska budbärare och demoner och sånt som ni använder er av. Och ni utbyter allihopa en menande blick när ni får reda på detta. Därför att det finns en del saker i en del profetior som indikerar att det här är en viktig del för den femte konfluxen, just Stegos i förljusning liksom. Och du förstår att det var typ detta som Melialina har gått och väntat på. Ni får också höra att det som har hänt på Stegos, det är att de har jobbat i 200 år på att fylla en arena med dödskallar, vilket tydligen var vad de behövde göra för att den här förbannelsen skulle försvinna. Under tiden så har de tränat sig på krig, för de har fått reda på av sin gud att det första som ni kommer behöva göra när förbannelsen lyfts, det är att segla ut och slåss för gud liksom. De har också profetior som säger att den första främlingen som landstiger på Stegos efter att förbannelsen lyfts ska bli vår kung och ska förena Stegos och Palamux och därmed rädda hela världen. Mm-hmm. Och det som händer är att en snubbe kommer flygande med en drake och landar på Stegos. Det här är vad ni har hört. Och, så med en drake? Ja, okay. Han kommer flygande på en jävla drake och landar där och blir Stegosernas nya kung. Och det ska tydligen vara Arn Dunkelbrink, en riddare från Palamux som varit på resande fot ganska länge. Har du hört hans namn innan någon gång? Nej, Kastur kanske har nämnt att han stötte på honom på Majura en snabbis när han var där. Då var han på jakt efter en drake. Oj, kanske samma drake som du träffade där. Melialina, hon blir märkbart väldigt intresserad av detta, och hon propagerar för att ni genast allihopa ska teleportera er till Stegos och erbjuda den här kungen era råd
Det är också en väldigt bra plats att gömma sig. Därför att hon blir mer och mer orolig för att Rablorana och Shagel kommer hitta er här i Skuggornas träsk. Alltså och att alla ska åka dit, även oraklen också. Och sagt och gjort. Du och oraklen och Manghalle och Melianerna, ni teleporterar er via Melianernas kraftfulla magi till Stegos. En liten ö som slår dig som ganska trist. Folk är klädda i vitt och är väldigt religiösa. De är lite mer party i sin shamash-dyrkan än de här tråkiga superortodoxa typerna i Kishatet. Men här på Stegos så får du träffa den här Arn Dunkelbrink. En stor barsk riddare med ansiktet svett av drakeld. Lite som din dotter. Mm-hmm. Och du får också privilegiet att träffa draken Blattifagus igen. Det är upp till dig om du vill välja att konfrontera honom. Men du ser ju honom på avstånd där han ligger på Stegos ängar i havet här och liksom... Ge mig mer får att äta, yngkryggar! Jag tror jag avvaktar lite, men kommer definitivt göra det sen. Kungen Arn Dunkelbrink, han är en fordig, bestämd herre som känns mycket ödestyngd och är en väldigt rättfram och ganska barsk man som inte har tid för krusiduller eller pråligheter. Liksom. Han är en handlingsmänniska. Sådär. Han accepterar väldigt snabbt Melialernas råd, för han är ganska rådvill. Han... Förstår du, han bara han svor för länge sedan att han skulle döda en drake. Och sen så letade han efter Blattifagus. Han fick upp spåret på Blattifagus liksom. Och spåra Blattifagus till Majura. Där så slogs de med varandra. Och Arn blev svedd. Men av någon anledning så har han och draken kommit överens på något sätt. Det är ju lite skumt. Det är väldigt intressant. Drakar vet du är... Alltså Blattifagus är ju ett ganska skruttigt exempel på en drake. Ja, och väldigt, väldigt envis. Ja. Men drakar är... De är gudarnas förstörare. Mm. De är skapade av gudarna för att förstöra saker och bereda väg för nya saker. Och att en vanlig dödlig har tämjt en drake på det sättet är väldigt intressant, tycker du. En annan grej du märker ganska snabbt också när dagarna går här och oraklen börjar arbeta och Melianlina och kungen rådslår med dig och Manghalle och sådär. Det är att Arn och Melianlina, de tillbringar mer och mer tid ihop och... Oh. Du börjar se hur Arn tittar på Melianlina. Han är helt förälskad i henne. Djupt, djupt, hopplöst, dödskär liksom. Hon har honom runt sitt lillfingar. Och han skulle dö om han förlorade henne liksom. Och hennes relation till honom är... Du vet inte, hon är så himla svår att läsa. Hon är en odödlig varelse som hör hemma mellan världar liksom. Jag blev ju själv lite fäst vid henne första gången när vi träffade henne i... Hon är mycket vänlig och alltid när man pratar med henne så får man känslan av att hon bryr sig genuint om en liksom. Och det här skapar, märker du, i takt med att sommaren blir till höst så blir det mer och mer spänningar på Stegos. Därför att Stegoserna, de gillar inte riktigt att... deras nya kung har börjat lyssna på de här tre trollkarlarna som dök upp, varav du är en då. Och den här skumma alvkvinnan och alvgubben och den där konstiga illaluktande trollkaren Manghalde och... Den där fyra andra som hänger med. Ja, utan de är mer inne på att nej, du ska lyssna på oss präster här och nu när Kishatet har fallit så behöver vi... Då behöver vi vara aktiva och sådär. Och sen så har det dykt upp andra grupper i det här väldigt religiösa Stegos som... ifrågasätter om Arn egentligen uppfyller kraven som finns i Nomona, Verica, rullarna för kung och sånt där. Det är nämligen så att han landade ju med draken precis innan förljusningen, inte efter. Vissa hävdar då att... Det luktar inbördeskrig. Ja, det är väldigt spänt politiskt läge. Du kan se framöver att jag skulle kunna bli fråga om inbördeskrig, ja. Jag tycker ju det är ganska intressant. Det är inte så att jag skulle vilja förändra det som håller på att hända. Jag bara liksom... iakttar allting och precis. Så här, tycker det är ganska gött. Liksom. Det står också i profetiorna att den här nya kungen, han skulle föra med sig ett kraftfullt vapen som heter Store Stenfar. Med kraft att flytta land och spräcka berg. Och det är också en grej som belackarna gärna lyfter upp. Liksom, att var det Store Stenfar liksom? Och det blir allt mer än... Vad är det, ett vapen fråga, eller? Det är vad det står i texten. Okay. Liksom, så här. Store Stenfar. Jag vill bara också säga att... under tiden som vi, eller från det att vi splittrades så skulle jag vilja ha, jag vet inte om det funkar, men på något sätt
skickat någon vind som följer efter Dellet lite grann. Kan man göra det ens? Ja, jag tror du har någon. Jag tror att du kan göra det med din tankemagi annars. Det kan jag säkert göra. Du kan ju skicka budskap till Dellet med vindar. Men jag skulle bara vilja liksom veta kan... typ lite vad som händer. Mm, vi kan säga att ibland så gör du små spaningsgrejer. Ja, så jag skulle egentligen vilja veta lite. Eller så här, det får jag väl slå på antar jag, men... Om du vill använda någonting sånt i spel så kan vi slå för att se om du har fått reda på det eller inte. Okay. Typ. Och så kan vi säga att du har lite koll. Det händer på Stegos. Yeah. Helt enkelt. Och Nastigas, han är väldigt, väldigt glad därför att i och med att Stegos har varit solförmörkat i 200 år så har astronomerna på Stegos kunnat studera stjärnhimlen dygnet runt. Mm-hmm. Vilket accelererar oraklens arbete riktigt ordentligt. Och det är kul. Men det blå barnet är fortfarande med, va? Också. Ja, det blå barnet. Det har hänt någonting med honom. Från att ha varit det här oskyldiga blå barnet. Ganska jobbiga. Ja, ganska jobbiga. Barnet. Så har han blivit en skrumpen förkrympt liten dvärg. Som har blivit mycket, mycket allvarlig och lätt fastnar i filosofiska introverta grubblerier. Ni har ganska många långa samtal. Han har en lång depressiv period innan han tillkännager sig till guden Tiamat, utslocknandet och gråhetens gud. Och du märker ibland att när han håller i saker så försvinner färgen på sakerna han håller i. Oj, han är så jävla... Han är något av en downer att hänga med. Jag försöker ju hela tiden så här ge han alkohol också. Det är som att han inte kan bli berusad. Aha. Så ganska snabbt slutar du att hänga med. Det är därför han är så tråkigt. Något av en buzzkill. Men jag vill bara säga också att på steg och så här, eftersom jag är lite uttråkad också hela tiden av umgänget, så dricker jag mer och mer av deras lokala grappa eller vad de precis. Har där. Stegosis grappa. Välkänt. Stegosarna ser ju ganska lustiga ut. Okay. Till att börja med så är allt växt och djurliv här är typ albino. Och du förstår att gudan måste ha ingript här för att få folk att överleva trots solförmörkelsen. Men alla grödor och grejer, de är alltid svartvitt typ. Men börjar långsamt återhämta sig typ. Mm. Stegosarna själva är väldigt, väldigt bleka och har ganska stora ögon. För de har varit precis nattlevande i 200 år. De ser väldigt snälla och barnsliga ut, men till naturen så är de allvarliga och väldigt klassiska goody two shoes, ja, du vet, lite såhär. Pryda de, ja, lite pryda och lite pretto och väldigt så här göra rätt och vara god liksom. Jag försöker typ gå omkring och så här få dem att göra dåliga grejer typ. Sprida rykten och sånt, ja, att någon precis. Fru ligger med någon annan. Du gör så gott du kan. Och ge liksom alkohol till folk och sånt. De är fortfarande väldigt isolationistiska. Det är inte det att det har öppnats handel så mycket, utan typ det är mer i det här dödläget som uppstått i kriget så ja, de är vaksamma och väntar på att något ska hända liksom. Mm. Efter att de pajar kishatet då. Frankus. Ja. Under augusti. Ja, du nås ju också om detta med Stegos förljusning. Mm. Och det sker något av en folkrörelse, nästan som en liten väckelse. Här. Ja. När paratonierna plötsligt känner att Kastyke har stått dem bi och gudarna är på deras sida. Ja. De har bara, gudarna har spelat ut ett S mot det heliga kishatet. Och jag är ganska säker på att liksom, fan, vi har blivit för bekväma och bortskämda här på Paratona. Och efter att jag offrat mitt familjehem så liksom belönar Kastyke oss tillbaka genom Stegos liksom. Så tänker jag. Att typ, det är inte en slump att det här hände precis, eller bara några månader efter det gyllenknopp-grejen. Mm. Liksom. Det har ju med att äntligen en trakorisk hjälte som inte bara lever på lyx utan också offrar någonting. Mm. Och ganska tidigt under sommaren när du är med dina soldater för att göra en liten expedition in till Trisilva. Så sker det ett litet intermezzo på en marknadsplats där du plötsligt finner dig stå och läxa upp en icke-patriotisk spion från Ransard säkert som, och väldigt, väldigt många dunkar dig i ryggen efter detta och hurrar och sånt där och, Jag gör bara min plikt.
Ett par dagar senare så kontaktas du av en grupp patrioter som de uppger sig vara, som gärna vill att du ska komma och prata igen i Trisilve eller kanske hemma i Saroflas, och ja, de har lite idéer och sånt där, och du börjar hänga lite grann med de här figurerna, och ganska snabbt så blir du ett ansikte utåt för en rörelse som du och de andra vännerna du träffar här, sanna patrioter allihopa, knegat hårt och sådär. Ni kallar det för Vox Kastuki, Kastukas stamma. Och ungefär vad är ert budskap när ni orerar på gator och torg och jaga spioner och såna grejer? Mitt främsta budskap är ju definitivt det jag precis pratade om. Att liksom, vi tror att gudarna är på vår sida och vi har blivit bortskämda. Och som vi har sett nu så krävs det uppoffring för att nå gudarnas gunst. Ja, vi må vara ett land där många av oss är belönade av Kastuke. Men Kastuke sysslar inte med välgörenhet. Hon ger inga gåvor. Det enda Kastuke gör är investera. Och hon vill ha någonting tillbaka på sin investering. Ja, hon vill ha avkastning. Avkastning, chiefen. Ja. Avkastning! Och när vi tittar här på alla knösar i stora slott som bor runt omkring oss. Ja, de jävlarna! Så har de tagit emot Kastukes belöning utan några tankar på att ge någonting tillbaka. Säg det som det är, Frankus! Men jag, Frankus Gyllenhane, jag har stått på slagfälten sida vid sida med er. Ni som inte belönat av Kastuke. Min gyllenknopp! Och jag offrade mitt eget familjehem, mitt arv, min historia för Trakorion! Säg åt dem, Frankus! Frankus! För Trakorion! Vox Kastuke! Ut med packet! Ut med packet! Gör Trakorion mäktigt igen! Död åt halvfolken! Jag tänkte, må Trakorion åter bli storslaget. Det ska vara min... Men vi har inte bara fiender i slotten. Vi har inte bara fiender på andra sidan haven. Vi har även fiender mitt ibland oss. Ja, det är sant. Spioner och vargmän, halvfolk av allt möjligt slag. Men framförallt smutsiga förrädare. Vargmännen går runt. De har munnen full av vapen. Jävla hundmilacker. Hundmilacker är de. Inget mot dem egentligen så där, men vi måste ju veta vad vi har dem. Om de inte har någonting att dölja, så har de ingenting att vara rädda för. Piska skiten ur dem. Slå hundarna. Men ja, framförallt som sagt, vi har fan vi behöver betala tillbaka till Kastuke helt enkelt. Mm. Trakorien har blivit bortskämt. Betala med förrädarnas blod. Ja, vi ska betala med våra förrädarnas blod. Men vi måste även vara villiga och offra vårt eget blod. Blod! Blod och jord! Blod och jord! Blod! Ungefär så här kan det låta på ett Vox Kastuki rally. Yep. Och de kommande veckorna så... det här är ganska spännande tycker du. Och det är ganska givande och roligt. Och det är så jävla gött att någon äntligen vill lyssna på mig. Jag har så mycket att säga, så mycket vis. Precis. Jag har rest land och rike runt nu i hur många år som helst. Jag har så mycket kunskap att dela med mig av. Ja, det, alltså du får ju, du blir väldigt mycket ansiktet utåt för detta. Ni börjar, och det är ju inte du så mycket som gör de operativa grejerna, men det som Vox Kastuke sysslar med framförallt är att välja vissa opopulära rika figurer. Och se till att de donerar till krigskassan och så vidare. Ja, precis. Och den här typen av verksamhet gör att, och det här kanske inte Frankus riktigt vet om, men ganska snabbt så började Getalonga se Vox Kastuke som en rörelse att infiltrera och använda för egen vinning. Och Urmari och Dellet, ni har ju fått, det är väldigt problematiskt att ha hand om den här juniorklonen. Och ni har också haft ganska svårt att lokalisera Frankus, som verkar resa mycket mellan Saroflas och Trisilve under sommaren. Ni blir också kontaktade av Pransta Kalve igen, som berättar för er att, hörni, den här Frankus som ni känner, ni skulle nog... värdesätter ni hans liv så skulle ni behöva hjälpa honom att byta ort ett tag. Vi har nämligen indikationer på att han har blivit lite för populär.
i den här rörelsen. Populär? Frankus? Ja, jag finner det också svårt att tro, men pöbeln har en egen smak. Ja. Kravlar man runt i träck dagarna ända så kanske man börjar uppskatta smaken efter ett tag. Det är väl den där blonda kalufsen och allt det där, men länge så trodde vi inte att det fanns någon chans att han kunde få den nivån av popularitet som han nu har fått. Och nu står vi i en situation där den här imbecillen står väldigt nära att få väldigt, väldigt mycket mer inflytande än vad vi har råd att ge honom i krigstider. Det finns kraftfulla intressen i Bordaken som vill eliminera Frankus. Du har lyssnat på ett avsnitt från tredje säsongen av Vi spelar rollspel, Konfluxsviten. Besök oss på vår hemsida vispelarrollspel.se eller på Facebook, facebook.com/vispelarrollspel. Denna podcast görs möjlig tack vare våra Patreon-backare. Vill du också stötta oss och samtidigt få tillgång till en mängd bonusmaterial, besök patreon.com/vispelarrollspel. Konfluxsviten skrevs av Erik Granström, musiken gjordes av Vindsvept och jag heter Janne Gustafsson.